Edmonton Oilers skulle vinna Stanley Cup den här säsongen skulle det vara en dålig sak för NHL. Det sista kanadensiska laget som vann Stanley Cup var Montreal Canadiens, Le Canadien de Montréal, året 1997, när de slog Los Angeles Kings i 5 matcher på en bäst av 7-serien. Sen dess har det hela varit det amerikanska laget. Sista laget var Vegas Golden Knights i 2023 mot Florida Panthers i 5 matcher. Även om du har några fantastiska kanadensiska tittarstunder som Winter Classic-spelen och Stadium-serien finns det en liten dipp i kanadensiska tittarstunder. Mycket möjligt på grund av frustration. Oavsett om det är inte att föra ett hockeylag tillbaka till Le Province du Québec, provinsen Quebec, inte att flytta Arizona/Phoenix Coyotes till detta land där de förmodligen skulle trivas, eller övergripande orättvisa fördelar som dessa nya amerikanska hockeylager har fått jämfört med tidigare kanadensiska lag. Så här ser jag på det. Det skulle vara som att Toronto Blue Jays i Major League Baseball vunnit 30 raka världsserien. Jag skulle känna mig hemsk för dessa andra lag för att du vill ge dem en chans att veta hur det känns att vinna världsserien. Så kunde jag förstå frustrationen. Nu älskar jag att se amerikanska lagar som en kanadensisk vinner en Stanley Cup. Missförstå mig inte. Jag är trevlig mot mina grannar i söder. Men jag tänker att det är dags att en kanadensisk lag vinner kuppen igen. Några av de nuvarande Oilers-spelarna som Connor McDavid, Leon Draisaitl, Zach Hyman och Ryan Nugent-Hopkins, att ge det exempel, har aldrig vunnit Stanley Cupen i sin livstid. Men på andra sidan har du Florida Panthers aldrig har vunnit en kuppen i sin historia. Så jag tycker att det skulle vara jättefint att se Florida vinna kuppen också. Men jag hejar på att Edmonton Oilers ska vinna Stanley Cupen i 6 matcher. Den här finalen. Den 6:e matchen spelas i Edmonton, Alberta, Kanada. Så det skulle vara jättefint att se Edmonton Oilers vinna Stanley Cupen på kanadensisk mark, hemma is. Och det skulle vara fantastiskt om Oilers vinner kuppen, så för Gary Bettmans skull, så folket kan sluta säga Gary Bettman har riggat NHL i Amerikas fördel. Kanadensisk lagar vunnit inte en Stanley Cup sen han har varit här. Vad tycker du om det här? Kommer Florida Panthers vinna kuppen?
och Stanley Cup stanna söder? Eller kommer Edmonton Oilers vinna kuppen och Stanley Cup komma till Kanada? Låt mig veta i omröstning i beskrivningen. Och som alltid, Snowy Strong. Go Edmonton Oilers!